Jag kan inte dra. Ja, har du smokebanny? Ja, ni ändrar att ni kan gå lång då. Och så men nu ligger det något här. Skit, så kör ni jag bara. Droppar ju något. Säg till att jag får lägga smoke mitt. Ja, lägg smoke mitt fort i kammaren. I'm throwing smoke. Throwing a flashback. Ja, jag smokar CT nu. Flash ut. Ja, och så långt. Vi kör långt. Jo, nu kör vi långt. Marcus? Ja, Marcus är borta. Ja, det är en ny tunda. Vi är kör CV. Jag flashar in. Vi är framme och avsatt nu. Akta! Han har stuckit. Wow, wow, wow! Det är långt. Alltså, varför inte det långt? Tar vi inte det? Nej, alltså det där var det sämsta jag gjort i hela mitt liv. Två stycken yard, tio yard. Jag kan inte se det! Henke! Var kommer du? Asså bara... Vad är fan nej? Det här! Varför stod vi dem för? För att han stod i smoken. Ja, men varför stod vi dem? Vad gör du Henke? Bara rakt in. Nej. Varför säger? Jag de ska köra! Jag kör! Jag siktar mot stjärnorna!